Jag får gratulera på det hjärtligaste. Och tar ni väl hand om varandra. För att då känns allting mycket bättre. Blommor man runt hela världen kan nå. Till det är ett språk som vi alla förstår. Från hat och till kärlek finns blommor att få. Och på kortet man endast sitt namn sätter på. Den ros jag vill ge dig har törnena kvar. Och färgen den är så röd. Kärlekssymbolen sen ur minnes dag. Även då kärleken blåt var glöd. Men rosen snart vissnar, den länge står. För blommornas tid är kort. Min kärlek till dig den dock aldrig förgå. Så jag ber dig den ej glömma bort.